Inledningen av matchen i Globen mellan Djurgården och Mora dominerades av Djurgården mot Juha Pitkämäki i Moramålet. Han tog 13 av 14 skott i första, men var chanslös på Patrik Hörnqvists styrning från Thomas Johansson i powerplay och 1-0 Djurgården. I början av andra kvitterade visserligen Mora genom tjecken Pavel Brändel som fick två chanser och satte en. Men sen handlade det bara om Djurgården. Fredrik Bremberg till Patrik Hörnqvist som på det här viset gör sitt och Djurgårdens andra mål i matchen. Det tredje samarbetade Christian Eklund och Niklas Danielsson fram till och matchen i Globen var avgjord. Djurgården gjorde två mål till, sitt sista mål i powerplay genom backen Timmy Pettersson. Och sen snyggade Mora till siffrorna och reducerade till 5-2. Men Djurgården, som under förra säsongen inte lyckades slå Mora en enda gång under full tid, tog tre enkla premiärpoäng.